till en hyresbostad och jag sa denna lägenhet, ja noga passar det för mig. Jag tog det lugnt och var glad och jag tänkte grannarna, de är nog säkert bra. Men nej, all högljudd sex gör mig perplex. Jag försöker sova men jag kan inte hitta sömn. Någon i korridoren är full, ramlar omkull, använder brandstegen, den ska vara. Så lovar jag att jag ringer hyresvärden. För jag vill inte höra en massa hipp och hopp hela natten. Och gör man den som hörs en nonstop kan vi mata katten. Och i vasken är det bara stopp, stopp, kommer inget vatten. Och någonstans mina flip-flops, så då blir jag arg och hänger en lapp. Jag gick med i bostadsföreningen, försökte återställa ordningen. För skam den som ger sig, men jag slutar där, gick hem igen. Men grannen borrar i väggen, bam, jag bultar men det gick inte fram. Jag ringde polisen men de skrattar åt mig, lämna allt. Så många lappar jag skrev har jag aldrig gjort. Jag skrev och skrev i smått och stort. Jag fyllde tavlan igen, fick hänga på väggen bredvid den. Men ingen fattar, så jag får väl skriva flera lappar. All högljudd sex gör mig perplex. Jag försöker sova men jag kan inte hitta sömn. Någon i korridoren är full, ramlar omkull, använder brandstegen, den ska bara användas i nödfall. Och jag hör en hund någonstans, står och källor som fanns. Och jag kan säga det att om det händer igen så lovar jag att jag ringer hyresvärden. För jag vill inte höra en massa hiphop hela natten. Och jag man den som hör sig nonstop kan ni mata katten. Och i vasken är det stopp, stopp, kommer inget vatten. Och någonstans mina flip-flops, så då blir jag arg och hänger en lapp. Jag blir bara så arg att jag måste hänga en lapp. Jag blir bara så arg att jag måste hänga en lapp. Hyresvärden. Jo, Melkesson här igen. Jaha. Jo, nu är de där igen. Vadå? Grannarna, nu klättrar de på brandstegen igen. Jaha. Vad är det med det då? Den ska bara användas i nödfall. Och jag hör en hund någonstans, står och källor som fanns. Och jag kan säga det att om det händer igen så lovar jag. Kan vi mata katten? Och i vasken är det stopp, stopp, kommer inget vatten. Och någonstans mina flip-flops, och då blir jag arg och jag hänger en lapp. Jag ska se vad jag kan göra. Du har inte försökt lägga upp en lapp förresten.